Hej! Så fantastiskt, va? Hej! Mm. Sitter ni i lä? Nej, jajamensan. Vi hittade lite lä. Ja, härligt! Ja. Hej! Hej och välkomna till 10:e året på Stinsens hörna. Det är helt fantastiskt att vi har lyckats att genomföra detta så många år. 6 utav de åren så har regnet öst ner. Men när jag frågat i efterhand sedan, men det var ju synd att det regnade. Gjorde du det, sa hon? Men det var ju så himla kul. Och några år så hade vi satt upp många parasoller och det var så kul att hoppa över till andra parasollet och lära känna nya människor. Tack vare mina underbara vänner och släktingar så har jag roddat hem det här i alla fall och fått den här goda maten. I år så, naturligtvis så förbereder jag en hel del innan någon, men det har ju varit Rasmus Mankvist som har lagat maten, så ger det så 100-fall tillbaka. Ja. Så lova mig att ni vågar göra det också. Ja. Ni behöver inte göra såna här tillställningar. Jag sa. I alla fall, 10 år på Stinsens hörna och varje år har jag sagt nej, det får vi sista året. Men sen kommer det här igen, eller någon hör av sig och man kan inte vik på komma till din trädgård, vi har hört att det är så trevligt och så här. Och, så har det blivit så. Ja, och jag har ju alla grejer, jag har ju tält och jag har pangolin och jag har det här. Men sen har jag kunnat få ihop det är tack vare mina vänner. Och fira 10-årsjubileum med Stinsens hörna, då måste det bli 80-årsjubileum. Och Jag är inflyttad till Herrljunga och träffade henne för 8 år sedan. Hon är ta mig fan med överallt. Pip, pip! Hurra! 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 Och hon leva, ja må hon leva, ja må hon leva i 100 år. Ja visst ska hon leva, ja visst ska hon leva. Mycket. Och jag tänker inte krama henne idag heller. Men jag tror jag gör det i alla fall. Vi har den röda stjärnan och ser på den här. Don't get angry with me.
Please.
Thank you. If I look hard enough,